bokpratarna i Estins bokklubb. Idag tänkte jag prata om boken som heter Den försvunna diamanten, som är skriven av Susanna Lundqvist och illustrerad av Ingrid Flöjdare. Boken handlar om Lilja Lind, som är en privatdetektiv och har en vän som heter Matilda. Hon har 4 bröder och 2 föräldrar. Boken handlar då om att de hittar en diamant som de försöker klura ut vem det är, och ja. Boken var ett väldigt oförväntat och roligt slut. Och jag tycker den är både humoristisk och spännande. Jag skulle rekommendera boken för 7-12-åringar, och det var väl allt, så hejdå!